Jag tyckte det pratades här inne. Ja, det var Katitzi, fröken Larsson. Hon pratar jämt så att man inte kan sova. Ja, ja, Rut. Kryp ner och sov nu. Jaså, det var du som pratade, Katitzi. Hör du inte vad jag säger? Se så, svara nu. Va? Är det redan morgon och jag som sov så skönt? Jag hörde nog att någon pratade här inne. Nå, flickor, var det Katitzi? Nej. Kanske var det Rutten som pratade i sömnen. Hon gör det ibland. Jag pratar aldrig i sömnen. Men i nattmössan pratar du i alla fall. Du vet väl inte om du pratar när du sover heller. Katitzi pratade om lejon och tigrar och klaner och skvallerbytta. Jag vill inte höra mera dumheter nu. Det ska vara tyst här. Jag går nu, men inte ett ord till, för då får ni gå och lägga er en timme tidigare imorgon. Är det uppfattat? Ja då, fröken Larsson. God natt, fröken Larsson. God natt, god natt. Skvallerbytta bingbong, går i alla gårdar, slickar alla skålar, ruttar, ruttar, ruttar. Skvallerbytta bingbong, går i alla gårdar, slickar alla skålar.